gäller hörs moped. Tagan bilen, den som går på ved och kör åt svart igen. Åh, kör åt svart igen. Hän. När väg 342 tar slut, kör bort med det som var en väg förut. Du änt i svart igen. Men nej, du änt i svart igen. Än. Sen kom en skylt, här sluter allmän väg. 25 mil till och sen vi lover, det kom du till svart igen. Men kom du från luften, ta kontakt med oss. Olle står och vinkar med två tomteblås. Gå ner i svart lien. Åh, gå ner i svart lien. Sen så ta dig i akt. Välkommen hit om du är norsk. Kör öster ut när du får soppe torsk. Är du i svart lien? Åh, du är i svart lien. Jajamän. Med rälsbuss tar det fyra dagar från Sveg. Chauffören kan väcka dig. Nästa svart igen.